Men du, den, den, man såg ju inte dina händer. Nej, på kameran såg man inte dina händer. Nej, men kameran är en ljud. Jo, men du vill ju klippa, antar jag, så att ljudet och videon är på samma. Ja. Kameran spelar in ljud och det är redan synkat med kameran. Ah. Jag alignar aldrig bilden och ljudet, utan jag alignar de två pikarna på ljudspåren. Jäklar! Fan, du är ett steg före. Men den här då? För ja, den spelar in på laptopen där nere. Och så sen... Sen tar alltså så det här gjorde en pik och sen mutar du den ljudströmmen. Ja. Okay. Nu fattar jag just det, du tar ljudfilen från kameran som redan spelas in och så tar du och klipper det ihop med mick. Alltså tvärtom. Ja, men exakt. Mm. Och så tar du bort muta det och så har du det. Exakt. Nu är jag med. Nice. Men fan, attentionalism. Ja. Jag måste nästan friska upp mitt minne här nu. Vi har ju attentionalism, sen har vi kapitalism, sen har vi kommunism. Vad var det mer vi var inne på? Socialism, tror jag. Socialism var vi inne på med. För kommunism är på något sätt målet för både attentionalism och socialism, right? Men de tar olika vägar dit. Men attentionalism kontra kapitalism. Kan väl prata om till att börja med. Kapitalism bygger på något sätt att företagen kan prata till kunderna utan att kunderna kan prata tillbaka. Och det ser vi genom reklam. Mm. Vi får reklam. Företagen säger vi är bäst, kolla här vilka bra produkter vi har. Mm. Men kunderna kan inte svara nej, de suger. Men när vi får internet där alla pratar med alla. Det är liksom alla känner alla mentaliteten. Och om ett företag inte har en review-section, då är man skeptisk till att köpa från dem. Man vill läsa reviews innan man köper en produkt. Och då blir det mera attentionalism från ordet attention då, uppmärksamhet. De företag som får uppmärksamhet från kunder kommer och de som kan fortsätta existera. De kan inte lura genom bra reklamfilmer. Är du med? Är det din uppfattning också? Det är också min uppfattning. Jag skulle typ säga likadant att kapitalismen bygger ju på grunden av att nu ska vi få en person att tycka om det här. Medan att journalismen bygger ännu mer på att jag gör en så bra produkt från början att alla kommer till mig. Yeah. Alltså lite så. Mer att det här att så här, man bygger en produkt som gör att en vän bjuder in och fan kolla in den här produkten som bjuder in en annan vän. Ja, du vet. Därmed blir kapitalismen blir den nya underklassen och attentionalismen den nya överklassen. För att kapitalismen blir beroende av att köpa attention. Medan attentionalismen av sig själv gör det av sig själv. Det blir som ett självspelande piano. Det nya värdet i samhället håller på att gå från att vara pengar till uppmärksamhet. Ja, och vi ser också liksom på internet. Det är väldigt, alltså alla hatar reklam på internet. Back in the day när man kollade på tv. Och så kom det fem minuter eller 10 minuter reklam. Ah, ja. Då antingen tog man en pissepaus eller så att man bara kollade på reklamen dött liksom. Men på internet så löser man det genom att skaffa en adblocker. Eller att, och om det finns ads som inte har en 5 sekunder skip-knapp, då lämnar man videon till exempel istället. Man vill så otroligt ogärna se reklam på internet. Vilket också leder in till då att vi kommer gå mer mot ett samhälle där vi har där människor köper ifrån sig bort från reklamen. För vi hatar reklam. Vi vill inte se reklam. Så den nya överklassen köper bort sig från reklam och väljer att inte sälja sin attention. Medan den nya underklassen som inte har råd med det. Vilket är samma underklass. Är du med vad jag menar? Det blir ett nytt... fan ska man säga? Alltså det blir liksom en ny... vi går mot ett samhälle där
där man till slut inte har något val, om man inte har, om jag kan betala, om jag har gott ställt och kan betala, betala bort all reklam, då kommer man göra det. Medan de som inte kan göra det, de måste kolla på det liksom. De måste på något jävla sätt. Sen klart, idag är det ganska lätt. Jag menar, herregud, idag är det lätt. Om man får upp reklam, då öppnar en annan sida och kollar på någon annanstans. Eller som du var inne på, man går på toa. Men jag tror vi kommer gå mer och mer mot ett sånt samhälle där du vet, sensorer känner av att nej, nu går du på toa, då pausar reklamen. Och så väntar den tills du är tillbaka. Är du med? Sådana där grejer. Jag tror vi kommer mer och mer gå in i det samhället. Kolla nu bara på den nya, vad är den heter nu? Apple Pro Max eller den här, vet, de här glasögonen. Vision Pro? Ja, Vision Pro eller vad de heter. De har ju sensorer i som ser ditt öga och som ser när du kollar. Den ser när du kollar och när du inte kollar. Tror du att det kommer användas för att tvinga på folk reklam? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Men jag har tänkt tanken. Jag har tänkt väldigt mycket. För att när vi själva inte har på en dator idag. Vi har makten över oss, vår egna kropp och tekniken. Vi kan stänga av skärmen. Vi kan dra ut sladden. Vi kan, och den känner inte av vad jag gör. Den har ingen aning om vad jag gör. Men när tekniken och ens kropp blir mer och mer samma sak och sensorer känner av när man är med och inte med. Är ni med? Mm. Men menar ni att vi liksom går då mot attentionalism? Att det bara är på väg att hända liksom? Alltså jag tror inte att man kommer kunna överleva som, alltså så här. Det känns på något sätt som att alla företag nu desperat försöker trycka mer och mer reklam för att behålla sin finansiering. Mm. Men det gör bara att folk installerar mer och mer adblockers eller lämnar de sajter som inte tillåter adblockers till exempel. Mm. Så för att nå, alltså om YouTube började med det, 5 sekunder reklamer på varannan video liksom. Mm. Och nu har vi liksom mer att det är 2 reklamer efter varandra. Och ibland kan man inte skippa dem och så här va. Så det har blivit mer reklam på till exempel YouTube. Mm. Och nu pratar YouTube eller Google om att försöka förbjuda adblockers. Visst var det något sånt där va? Kommer man sitta igenom reklamerna eller kommer folk lämna YouTube? Jag tror inte att man kan pusha reklam till folk idag, för folk har börjat hata reklam för mycket. Så enda sättet för företag att nå fram med sina produkter är genom att leverera en fucking bra produkt så att deras kunder är villiga att tipsa sina vänner. Och med vänner menar jag alltså då andra på nätet till och med. Alltså alla på nätet är ju vänner på sätt och vis. Man skriver en recension, inte för att trycka ner företaget, utan för att hjälpa kunderna, de andra kunderna, att välja rätt. Mm. Men jag håller inte helt med om att det nätet är något slags bara fri broadcasting där alla broadcastar till alla. För det kan vara det. Själva infrastrukturen har ju definitivt support för det. Men om man tittar på hur det fungerar idag, alltså om du skriver en recension på en sida liksom som säljer en produkt och skriver att så här, nej, jag tyckte inte om den här produkten. Vem modererar den sidan? De som producerar produkten. Så de kan ju rangordna liksom. Och därför litar jag i varje fall sällan på recensioner på den faktiska sidan. Ja, utan jag vill ha en tredje part. Yeah. Och då är frågan, är det en oberoende tredje part? Och alltså, om vi tittar på, jag tror att reklamindustrin kommer röra sig mer och har väl kanske redan gjort mot liksom influencers och den typen av personer. Mm. Och då handlar det inte om någon slags broadcast alla till alla, utan det handlar om att all information går igenom några få utvalda kanaler och det presenteras inte alltid som reklam, utan det kanske står någonstans att så här, det här är sponsrat. Men man tror att så här, det här är en recension av en människa som jag vibar med liksom. Och helt plötsligt konsumerade man reklam utan att ens veta det. Kanske till och med aktivt valde det att jag ville se på det här. Mm. Och jag tror att det är ytterligare ett steg lite i det vi är inne på. För att när du kollar på den här influencern som är din största idol.
du känner ju den. Tycker du? Det känns ju som en kompis. Ja. Är du med? Ja. Så det känns ju som att det är någon du känner. Så när den personen då sitter, ja men kolla här, jag rekommenderar den här, den använder den varje dag. Mm. Det är också ett steg i den riktningen liksom. Mm. Tycker jag, ja. Så är det en dystopi eller en utopi? Attentionalism? Jag tänker väl kanske inte på det som något deras, men jag tror det är bättre än vad det är dåligt. Jämfört med den reklamkapitalism vi har idag. Men ja, det är ju klart att om man har influencers och liknande som sprider dold reklam, det är ju en dålig aspekt av vad internet tillåter. Mm. Men jag menar, om man tar det här med attentionalism då och att så här, okej, men konsumenterna kan mer välja att vraka. Anledningen till att vi har så mycket reklam på internet idag är ju för att det är inte finansiella gångbara grejer. Alltså YouTube kan inte fungera utan reklam. Nej. Det är deras enda intäkt. Hur ska de hosta de serverna liksom? Och då är, alltså inget annat företag i världen kan gå in och säga att vi gör vad YouTube gör fast utan reklam. För det är inte hållbart. Så då måste någon säga att ni får betala för det. Och då kommer ju frågan då, okej, okay, är användarna beredda att betala priset? Vad det nu kan tänkas vara. Eller ser de hellre på reklam? Och det verkar ju hittills som att folk väljer reklam. Mm. Alltså jag har ganska svårt att förstå ens hur företagen som lägger ut sin reklam på YouTube kan gå med vinst med det. För jag upplever att det är ingen som faktiskt bryr sig om reklam på internet. Nej. Jag håller med och jag tycker det är jävligt läskigt. För jag tycker samma sak om all reklam. Jag får snarare negativa intryck av företagen liksom. Och jag antar att de flesta får det liksom. Att så här, man tycker inte om reklam. Mm. Ja, men trots det så är det liksom en miljardindustri att bara få reklam. Och jag tror inte att det gör någonting. Men bevisligen gör det ju någonting. För jag tror inte de chansar. Jag tror de vet att har vi reklam alltså det, så får det hade ju, om jag hade haft rätt då hade det ju gått 2 år av reklam och sen hade alla slutat annonsera. Ja. För man märker vi förlorar mer på reklam delen av budgeten för detta företaget än vad vi vinner på intäkterna liksom. Mm. Så jag vet ju att jag har fel. Annars hade ju den fria marknaden reglerat bort all reklam liksom. Men det är absurt att det är så, för jag tycker inte att många bryr sig om reklam. Jag var med i ett nätverk för många år sedan, för några år sedan, där det var massor med människor som jobbade med detta, med reklam, så allt möjligt. Och då snackade de väldigt mycket om det här, att det var typ, alltså just med reklam på nätet, så var det i princip, de såg det i princip alltså så att när de la in 3 kronor så fick de tillbaka 10 liksom. Eller så här. Typ att det var nästan i system. Så att det är verkligen så. För jag håller verkligen med. Man känner sig bara så här. Köper någon ens den här skiten? Alltså lite så. För jag kan inte komma ihåg. Jag kan inte komma ihåg en enda gång att jag har kollat på en video. Eller kollat på liksom någon influencer. Inte för att jag gör det så mycket. Men du vet. Och att jag säger, åh, den ska jag köpa. Jag går in och så köper det nu. Det har typ aldrig hänt, tror jag. Så jag får verkligen också den här känslan. Men uppenbarligen så går det runt. Uppenbarligen gör det. För det är många som inte tänker som oss. Jag tror också att jag tror inte att de flesta tänker så här långt att jag hatar reklam. Jag tror de flesta tänker bara, jag tror inte ens de tänker så. De tänker bara, ja, nu är det reklam. De accepterar det mer än att de faktiskt tänker att, ja just det, jag har ett val. Jag kan välja att inte kolla på det. Ja. Tror jag. Du bara provpratar lite. Ja. Det ska väl sägas att vi alla gör. men sen har man ju undantagen som faktiskt implementerar attentionalism på i sin fulla bemärkelse. Som ett bra exempel då. Vilket är det hastigast växande bilmärket senaste 10 åren? I guess Tesla. Sure, ja. Ja, ja det var det och, första jag också fick ur. Exakt. I och med att du säger det. I och med man kallar globalt vet jag inte dock. Men, I och med att du frågar. Okej, så jag har sett lite grafer så här. Alltså, Tesla har ju gått till att vara det högst värderade bilmärket på väldigt kort tid.
Hur mycket pengar har Tesla lagt på betald marketing? $0. Har ni tänkt på det? Man har aldrig sett en Tesla-reklam. Varje gång man ser Tesla så är det för att Tesla gör någonting. Det är aldrig för att Tesla syns mellan två program i TV4. Nej. Det är aldrig för att Tesla har en reklam på YouTube. Utan det är ofta för att Elon Musk har twittrat något lustigt. Liksom. Ja. Ja, Elon Musk twittrar något lustigt. Man tror att man är vän med Elon Musk. Mm. Ja. Attentionalism. Mm. Det är liksom så här... Jag vet inte om det är sann ömsesidig kommunikation eller om man bara ska se det som då, liksom, för det händer ju också att Elon Musk svarar på nobodies på Twitter. Han har förstås inte tid att svara alla som svarar honom. Så det är inte, det är inte helt och hållet ömsesidig kommunikation. Men det är i alla fall mycket mer ömsesidig kommunikation än vad man har på reklampauserna i TV4. Mm. Jag vet inte hur mycket ni har koll på Elon Musk och så, men det känns som att du har rätt bra koll i alla fall, vad jag vet. Elon Musk känns väl ändå som en sån man, eller liksom, som verkligen, det är han som skriver tweeten. Han har inte någon som sköter hans tweet. Ja, nej, det är han. Det känns mer välformulerade tweets då, tror jag. Ja, men exakt. Det känns ju som, exakt. Ja. Det känns väl som att det är han som skriver. Det är lite som när Trump var president. Man bara, det här är inte en tränad medieperson. Nej. Han skrev det som kom upp här, nu, ut, publicera liksom, direkt. Definitivt. Men tillbaka till Tesla, att de inte gör reklam. Ja, visst. Mm. Det går att växa genom att dels göra lustiga mediastunts på nätet som känns mera ömsesidigt. Och vad jag framförallt vill komma till är att Tesla levererar fucking bra produkter till fucking bra priser. Det är rätt dyrt. Det är rätt dyrt. Men jämför med etablerade bilmärken som levererar samma specs för dubbla priser. Alltså Porsche Taycan kostar mer än vad en Model S Plaid gör. Och Model S Plaid accelererar snabbare än vad en Taycan gör. Men det är också så här... jag vet inte... Tesla ibland tycker jag så här lyfts fram som något sånt här framtidens bilmärke. Och nu sitter du och så här, Porsche, Tesla. Ja, men Porsche, det är ingen som har råd med en Porsche. Det är ingen som har råd med en Tesla. Det är liksom elbilarna som kanske hade varit coola. Det är liksom de här rätt mycket billigare elbilarna som kostar under 1 miljon. Ja, jag håller med om det. Ja. Men jag pratar ju nu i en referensram där man får anta att det bara är övre medelklassen och överklassen som är med. Jag kan inte jämföra Tesla med Porsche och få argumentet tillbaka. Men folk kan inte köpa en Porsche. Nej, men de som kan köpa både Tesla och Porsche vill köpa Tesla för att det är mycket billigare. Än en Porsche? Ja. Ja, vad kostar en Porsche? Jag fan ingen aning. Taycan, jag tror den bra Taycan. Ja. Är det en el-Porsche? Ja. Kostar 2,7 miljoner kronor. Mm. Jag borde kolla upp detta. Gör det. Det är bara kul att veta. Jag visste inte Porsche att de har en sån elbil. Titta där. Failed marketing. Hade ingen aning. 1,84 miljoner kronor. Men jag tror bara det jag menar absolut det är jättebra att de gör en bättre och billigare produkt än sina konkurrenter, men samtidigt jag vill bara så här lite tona ner din Tesla-hype. För jag tycker inte man ska höja företaget till skyarna för att de gör en bra sportbil. Jag tycker inte det. Nej, just det. Och då får jag väl ursäkta om jag var otydlig. Jag vill inte använda Tesla som ett exempel på ett företag som gör allting rätt eller levererar en produkt som alla vill ha eller att deras produkter på något sätt är felfria. Jag vill använda dem som ett exempel på ett företag som lyckas väldigt bra utan någon som helst betald reklam. Mm. Mm. Och en stor del av det kommer från en väldigt nöjd kundbas. Mm. De flesta som har en Tesla säger, eller de känner en sammanhållning med med Tesla-företaget som inte många andra bilmärkesägare gör. Mm. Porsche kanske är ett exempel där folk faktiskt gör det. Men ja, det känns som det.
Men... I allmänhet är bilar i det prissegmentet. Ja. Yeah. Betalar du över 1,5 miljoner för en bil, då känner du tillhörighet med andra bilar. Ja, men du är med på att Tesla finns för betydligt billigare än så? Ja. Ja. Jag tror man kan räkna med ungefär drygt 500 000 för de billigare Teslorna. Det är så billigt i Sverige. Ja, för vi allingar detta och vi går in på Tesla.com. Jag kan, medan du letar upp det kan jag flika in det. Att jag tror att det är lite det som du är inne på där. Det var lite samma sak som det borde vara för typ... Jag kommer inte ihåg, när var det Volvo? Var det typ, var det på 20-talet de började? Startade med sin produktion i Sverige. Jag kommer inte ihåg om det var 20- eller 30-tal eller vad det var, 1900. Men jag kan tänka mig att det var lite samma där. Då var det också den här att det var svenskt, det var liksom, det var Göteborgs, det var, då kände man en samhörighet med det märket. Sen klart att med tiden så har Volvo blivit... ett märke som alla andra märken. Ja. Och ett företag som alla andra företag. Ja. Jag kan tänka mig att det är lite den känslan som du är inne på där med Tesla och dess kunder idag. Givetvis i en annan prisklass. Mm. Men jag kan tänka mig både för klimatets skull och för liksom, ja, men en häftig bil med teknologi och hela den grejen. Jag kan tänka mig att det är liksom det här samma passionerade liksom... Att man känner att man är en del av företaget. Det är liksom de här Tesla-ägarna som du pratade om, Carl. Det är ju de här 100% av dem som lägger in alla sina sparpengar i Tesla-fonder, du vet. Allt, för de är Tesla, liksom, du vet. De känner att de är en del av det. Så jag kan tänka mig att det var samma för liksom 100 år sedan när Volvo var nytt. Då la man in alla sina pengar där och tyckte Volvo var grymt och liksom det. Den billigaste Tesla man kan köpa idag är bakhjulsdrift Model 3. Den kostar 519 170 kronor. Så troligt. Lite drygt 500 000. Jag trodde faktiskt den låg minst på miljonen. Jag har för mig att Tesla låg minst på miljonen. 900 000 alltså. Men den ligger på 600 då. Så ska man ju välja till lite grejer. Dörrar och säten. Jaha, du vill ha hjul också. Men typ vinterdäck ingår inte i det priset. Nej, okej. Okay. Men vadå, är det inte... Är det helt annorlunda däck? Vinterdäck? Jo, men är det Tesla-däck? Det är inte samma däck som vanliga bilar? Det är nog bara vanliga Goodyear eller någonting. Men det... Alltså, om du har en bil i Sverige så behöver du både sommardäck och vinterdäck. Ja, så du kan inte köpa en bil i Sverige... Nej. Och liksom inte räkna med priset av vinterdäck. Det är en del av hela bilen. Det är jag med på. Nej, men du måste inte köpa kanske Teslas nya däck. Utan nej, du kan dra till Biltema. Och, om du Biltema har det, jag vet inte. Men ja, du fattar. Köpa lite billigare bilar. Köpa lite billigare Goodyear. Ja. Men angående det med Tesla och reklam då. Jag tycker ju att... Så här, nej visst, de har inte dykt upp på en YouTube-ad. Eller på en gatupratare på stan. Men jag menar att... Elon Musks Twitter och deras de livesända pressshower och sådana grejer liksom, och announcements, det är ju en marketingkampanj liksom. Det är ju reklam. Jag ser inte riktigt hur det skiljer sig, förutom att det är inte påtvingat då, men det är folk villigt konsumerar reklamen. Ja. Det är väl en ganska stor skillnad. Jag vet inte. Är det det? Alltså skillnaden är ju, som vi lite var inne på där med kapitalism och attentionalism, vi kommer tillbaka till det, för att Tesla går ut med att hej, kom och kolla på den här presskonferensen. Här får ni alla svar på era frågor. Typ. Medan vanliga företag, har du köpt den här? Kolla på det här! Är du med? Det är liksom en helt annan... Ja. Det är liksom, kolla på det här, medan Tesla är mer... Vi kommer göra detta. Kom och kolla om ni vill. Är du med? Det är mer den grejen. Jag tycker det är jättesåg. Sen håller jag med dig om att det är klart att det är reklam. Absolut. Ja. Men då kan man ju säga att allt är reklam. Vi kan säga att vi är reklam just nu. För gud, kolla på oss vad vi pratar bra. Är du med? Eller är du med? Vi har inga ekonomiska intressen. Nej, men du fattar. Alltså såhär. Ja, men vi är attentionalism. De som kollar nu, de har vi... Nej, men nu fattar. Då kan man ju säga att allt är klart. Men jag förstår din take. Jag förstår vad du menar. Ja, alltså den stora skillnaden här är ju att om... Alltså folk som inte är intresserade av en Tesla slipper all Teslas reklam. Mm. Det är bara de som faktiskt är intresserade av att köpa en Tesla som konsumerar Teslas reklam. Mm. Och det kan man ju, alltså okej, så det här är en annan talking point, så det kanske, men tänk,
vi pratar om sensokratin. När vi har så mycket sensorer och algoritmer att alla vet exakt allting om oss. Du älskar ju... Det älskar jag. Då... Älskar du det eller älskar du att prata om det? Det är en stor skillnad. Man kan ju tänka sig att i ett samhälle där, där algoritmerna kan allting om varje person, så slipper också alla som inte är intresserade av en Tesla se Tesla-reklamer. Och alla som inte är intresserade av biltema-reklamer se biltema-reklamer. För det kommer bara till någon som ändå är utsatta för... Eller ändå... target-groupen är ju den som... reklamen riktar sig till då. Vi har ju redan idag ganska mycket sensokrati genom och om jag skriver ett Facebook-inlägg om Tesla så, ja, det var ju dåligt exempel med tanke på att de inte annonserar, men om jag skriver ett Facebook-inlägg om dammsugare så känns det som att man får lite mer reklam om dammsugare en stund därpå. Och om jag googlar högtalare Så känns det som att man får ganska mycket reklam om högtalare efter det liksom. Mm. Så det är ju sensokrati i sin vagga, men den kan bli mycket, mycket värre. Verkligen. Och det är inte, alltså på så sätt så kanske det är bättre att reklam är otargetad. Men jag tycker ändå att Tesla... Varför är det bättre? För att... Ja, varför är det? Vad är problemet med reklam? Eller, jag har en take på det. Ja. Det som är bättre med att man får anpassad reklam är att det känns mindre som reklam. Är det bättre? För företaget? Ja, exakt. Så det är sämre? Ja. Alltså det är inte bra för oss. Nej. Men det är bättre för företaget. Ja. För att förtydliga, vad jag menade var att jag sa otargetad reklam är bättre. Ja. Och det var det du frågade varför. Ja. Så det är det är tvärtom mot vad Josef menar var bra för företagen. Mm. Nu sa du till att då är det ju sämre om det är targetad reklam för att det känns inte som reklam. Om man konsumerar någonting som är reklam men det inte känns som reklam, så låter det ju som sämre ur ett konsumentperspektiv. Ja. Ja, och då kan man väl använda det argumentet till min vinning då, att om det är otargetad reklam så kommer det kännas mer som reklam, för du ser en massa skit som du inte vill se. Okej, så du menar att Tesla är targeted? Ja. På sätt och vis. Alltså det är ju inte betalreklam, så jag tycker det är konstigt att klumpa ihop Teslas marketing stunts med... Det tycker inte jag. Jag tycker det är exakt samma sak. Det är bara att de betalar säkert jättemycket för sin reklam. Och för att se till att få den här hypen kring sina pressträffar och liksom kring Elon Musks Twitter. Liksom, det hade inte varit konstigt om liksom... de kanske inte dyker upp som en reklam på Facebook eller på Twitter, men det kanske dyker upp: följ Tesla på Facebook, rekommenderat för dig, du verkar vara intresserad av bilar, så nu har vi rekommenderat dig att följa den här sidan på Facebook. Eller men det tror rekommenderad tweet från Elon Musk. Menar liksom du att Tesla skulle ha betalat Facebook för att gynna de algoritmerna? Jag bara säger, det hade de kunnat göra, men framförallt så tror jag att Tesla lägger jättemycket pengar på marketing. Det är bara inte traditionell marketing. Okay. Så jag tycker inte det är någon skillnad liksom, okay, på att så här slänga upp en affisch på en vägg och att skicka ut en tweet. Du ser ingen skillnad där? Nej. Okej. Okay. För vad liksom, det når typ lika många människor. Ja. För jag måste ju vara ärlig och säga att jag tycker givetvis, eller ja, utifrån mitt perspektiv tycker jag givetvis att en tweet från en privatperson som absolut äger ett företag, men en privatperson som skickar ut en tweet känns ju mindre reklamigt. Ja. Och en affisch eller en ICA-reklam eller kolla på det här, då känns det mer som en säljare än någon som skriver ut något och bara kastar ut sig någonting, bara pff, och så bajsar ut bara någonting. Ja. Det känns i alla fall mer som reklam det ena än det andra, tycker jag. Jag menar, håller du med om det eller? Jag skulle säga att det känns mer som konventionell reklam. Mm. Men jag menar, båda två kan ju definitivt vara saker som är ämnade att gynna försäljningen för företaget. Mm. Och det är väl vad reklam är. Mm. Ett informationsutskick för att sälja mer. Är det din definition på vad reklam är? Liksom? Ja, jag skulle säga. Mm. Ja. Mm.
Jag tänker ju att tweets från Elon som får mycket publicitet för att de får många interaktioner. Mm. Det är ju så Twitters algoritmer funkar och många plattformars algoritmer. Alltså då måste du på något sätt få kunder intresserade av din produkt för att få gynnas av algoritmerna. Ja. Och alltså du kan göra det genom att bara skriva massa kontroversiella saker på Twitter. Men jag tror inte att folk köper Teslor för att de tycker att Elons tweet om antisemitism var sexy liksom. Tror inte heller. Utan framförallt för att liksom Tesla har lyfts fram i detta, det här noiset av mediekonton som skriver på Twitter. För att många är intresserade av Tesla. Och om många är intresserade av Tesla så är det en bra indikation på att Tesla är bra. Eller en bra indikation på jättebra marketing. Så bra så att folk inte ens riktigt registrerat att oj då, det var visst marketing. Sure. Men om du dessutom har en nöjd kundbas. Ja. Då har du väl en bra produkt. Men du har också bra marketing. Och, sure, ja, men ja. Visst. Och, alltså ett företag som gjorde en bättre produkt men hade sämre marketing hade förmodligen inte sålt lika mycket. Det är sant. Jag älskar dina text. Asspännande. Det känns, nu bara gissar jag verkligen, men det känns som att det kommer gå mer och mer mot ett samhälle. Det här affischiga, det här reklamiga. Jag tror alla fattar vad jag menar. Jag tror vi kommer gå mer och mer mot att ha det här Twitter-grejen och att influencer och att det här vän mot vän, alltså att man blir tipsad. Jag tror vi går mer åt det hållet. Jag tror vi kommer, om 30 eller 40 år kommer vi skratta. Det här var reklam för 50 år sedan. Mm. Kommer våra barn och barnbarn och kommer vi skratta ihjäl sig liksom. Åh herregud vad säljigt. Gick ni på det? Ja, du vet, ja, jag tror det. Jag tror det. Jag vet inte alls vad jag ville komma med detta. Men det var bara en take. För då vill jag leda vidare. Hur anpassar vi oss för det nya systemet då? Om vi ska erkänna, eller om vi förhåller oss till att Teslas pressträffar är reklam. Mm. Och att vi kommer röra oss dit. Mot mera Twitter-feeds och sånt här. Hur ska vi som kunder behålla liksom den kritiska delen? Hur ska vi fortsätta vara kritiska till lurendrejerier genom reklam? Det blir ju mer och mer svårt då, eftersom att, för det känns lite det vi är inne på, är att företagen går mer mot att, alltså företaget ska kännas som, man ska känna sig som en del av företaget liksom. Mm. En del av att vibe med kulturen liksom, inte bara produkterna och människorna i ledningen, allting liksom. Det finns en jättebra sketch av Bo Burnham om det här i hans inside-film som vi kan titta på sen. Och kolla på det sen. Ja. Men och där blir ju problemet då att om du har en Tesla och jag har en Porsche, så blir det så här, om du kommer här till mig och säger att jag ska köpa en Tesla, då blir jag personligt anklagad. Mm. Liksom. Vad fan menar du liksom? Klart som fan jag ska ha en Porsche. Liksom. Jag kan inte sänka mig till din Tesla-nivå. Och det blir ju helt plötsligt, det blir inte riktigt ett effektivt utbyte mellan kundbaserna, utan det blir mer och mer segregerade kundbaser om alla ska ha en identitet med företaget. Och då blir det ju jättesvårt för någon att försöka göra en saklig bedömning av så här, nej men okej, vad är spexen mellan bilarna? Och så här, kan vi göra en liksom saklig recension av det hela? Utan då blir det bara, för det som faktiskt spelar roll för kunderna då helt plötsligt är kulturen på företaget. Och Det är ju helt annorlunda. Man blir mindre kritisk. För att man känner att man är en del av det liksom. Ja, jäklar. Kan jag få lyfta upp Apple-användare? Ja, till exempel. Man kan verkligen så här, ta fram prisjaktsidorna för Samsung och Apple och bara kolla, varenda jävla punkt är bättre på Samsung. Ja, men Apple är, jag kör Apple liksom. Ja. Okay. Och jag menar, och en grej, det Apple nästan är bäst på, det är ju så här integrationen mellan Apple-prylar. Så det blir ju också så att nej men har du en Apple så vill du ha en till Apple och så vill du ha hela Apple-ekosystemet. Och helt plötsligt så är du liksom plattformad till det liksom och kan inte byta ut någonting. Och så, ja. Det är otroligt, för det har verkligen med detta vi har snackat om det här, att det blir att du blir Apple.
Ja. Du är en del av företaget. Ja. Tesla är dessutom, jag tycker Tesla, eller jag brukar ofta kalla Tesla för bilbranschens Apple. Ja. De har ju, man köper ju kanske inte 20 Tesla-produkter som alla ska vara sammanhängande, men typ en sån grej som att en Tesla-bil går inte att reparera i vilken verkstad som helst. Du har inte right to repair. Mm. Du kan inte köpa en reservdel från Tesla för att sätta in en egen elmotor i din bil. Liksom, utan du måste till någon akkrediterad Tesla-verkstad för att laga den och så här. Jag tror aldrig att Tesla kommer installera Android Auto och Apple CarPlay i sina bilar, utan det ska vara deras operativsystem. Liksom. Ja. Så de är ju väldigt sådär, du låser dig till deras ekosystem. Mm. Och du tror det, tror du att de gör det mer för att de har den Apple-synen att de ska bli låst, att man ska bli låst på Tesla, eller tror du att det har att göra med att man faktiskt idag inte har kunskapen om hur en faktisk elbil fungerar i vanliga bilverkstäder? Nej, jag tror att de gör det liksom för att låsa det i systemet, men man kan också argumentera för att, alltså så här, det goda argumentet för Apple, det är att om du gör allting så kommer du kunna integrera allting på ett sätt som gör att du ger en bättre produkt. Det finns ingen mobil som har lika effektiv processor som Apple. Det finns ingen laptop som har lika effektiv processor som Apple. Det är därför Apple-datorer är mycket bättre på att liksom kreativt arbete. För om operativsystemet är skräddarsytt för den processorn som är skräddarsytt för de andra enheterna och så här, så kommer du kunna liksom skära av massa delar som inte behövs. Och så kan man ju säga med Tesla då också, att en Tesla-bil är så bra för att operativsystemet och hårdvaran är byggda tillsammans. Och hur skulle autopilot funka om du körde Android Auto? Jag vet inte om det går liksom. Till exempel. Mm. Så alltså att ha en full stack integration, alltså att göra allting in-house har ju en benefit även för kunden. Mm. Men ett resultat av det är att du låser dig till det systemet då. Mm, just det. Så det är lite Apple på det sättet då? Ja, men jag menar bara att vi ska inte bara se Apples metoder som onda för att låsa kunder i deras system. Utan det, är också, det de också får ut av det är att leverera en väldigt bra produkt. Och till viss mån så har ju också Apple faktiskt varit lite drivande i att okej, nu skiter vi i USB. Jaha, då måste alla andra anpassa sig lite så här. På ett sätt har det varit bra, på ett sätt har det varit skitjobbigt. Man har stått med byxorna neddragna många gånger. Men det är bra på ett sätt, för då är det någon som driver på utvecklingen. Ja, men jag tycker kanske inte att Apple, alltså sen några år efter att Steve Jobs dog, så tror jag att Apple tappat det där. Den senaste så här, pushen Apple gjorde, det var att de tog bort headphone jacket. Vilket jag tror inte någon egentligen uppskattade. Kanske nu att man uppskattar det, men jag saknar headphone jacket fortfarande liksom. Mm. Det var ju en sån här grej som industrin anpassade sig efter Apple. Okej, okay, vi behöver inget headphone jacket. Ja, men coolt, då slipper vi det liksom. Mm. Men jag saknar det. Men så här, jag menar, och jag menar, hur många fler AirPods sålde Apple tror ni? Ja, exakt. Det är sant, det är sant. Men sen har du aspekten av att sen några år efter Steve Jobs dog. Just det. Sen vi blev av med headphone jacket typ. Så tycker jag att Android-sidan, nu är det kanske en orättvis jämförelse, för Android är ju många, många företag som alla utvecklar olika grejer. Men Apple tycker jag har sackat efter lite. Det tog många år innan Apple implementerade OLED-skärm till exempel, något som många Android-telefoner hade tidigare. Under skärmen fingeravtrycksavläsare kom också Android med först. Okej. Okay. Visst, har Apple det nu? Vet ja, du det? Ja.
Eller du menar fingeravtryck? Under skärmen fingeravtryckläsare. Alltså att fingeravtryckläsaren är integrerad i skärmen. Alltså... Mm. Min fingeravtryckläsare är det. Aha! Jag hade menat så... Åh, oh, det vet jag faktiskt inte. Det har jag lite dålig koll. Jag är faktiskt inte lika... Telefon. Du, jag är faktiskt väldigt 50-50. Ja. Jag gör ju mycket musik. Jag vet inte hur mycket du vet, men jag gör ju mycket musik. Så jag har hållit på och gjort musik med Apple i många år. Och sen hade jag Android-telefon. Det ironiska är att nu är det precis tvärtom. Nu har jag iPhone istället och gör musik på min PC. du gör musik på din PC nu? Ja, det är, jag har faktiskt inte berättat det för dig. Fruity Loops istället för Logic? Ja, faktiskt. Okay. Varför då? Jo, för att min dator har gått sönder, min Apple. Och det går ju inte att laga den utan att betala en ny dator. Ja, just det. Den är för integrerad. Mm. Inet kan inte byta processor på den. Det är det. Så där står jag med byxorna ner dagarna. Och ni bara, vad var det vi sa? Så. Men den har, alltså så här, den har varit grym den datorn. Den är grym. Det har varit en riktig monsterdator. Jag älskar den och jag kommer nog laga den, men inte nu. Men det sköna var att det var faktiskt kul. För jag har haft riktigt bra år med mina Mac-datorer och gjort musik. Och så har jag haft min PC och spelat på. Så jag har verkligen varit där 50-50. Mm. Men nu är det så kul för att nu när datorn gick sönder, då var jag nästan påtvingad, för jag ville ju fortsätta göra musik. Och så här, fan, jag kan ju testa att göra lite musik i FL. Så nu har jag börjat göra det sen 3 eller 4 månader tillbaka. Med den kunskapen, jag vet inte ens om detta ska vara i något poddavsnitt. Nej, vi kan klippa bort det om inte. Men den kunskapen du har från Logic, var det lätt att översätta det till FL Studio? Absolut. För jag är till exempel så här, ganska rädd för att byta redigeringsprogram för film. Jag vet liksom att Vegas är inte det bästa man kan ha. Liksom. Mm. Det är inte det billigaste, det är inte det bästa. Men jag vill inte lära om. Det är så bekvämt att kunna hela systemet. När det kommer till musik och musikproduktion och all den tekniska informationen. Det kommer till en punkt där du kan så pass mycket att det spelar liksom ingen roll vilket program du väljer, för att du vet i grunden hur det funkar. Tänk, se det som en bil. När du lär dig att köra en bil, så det finns en viss kunskap du behöver komma upp till. Sen kan du köra alla bilar. Right. Vart är blinkersen nu? Ja, den är där nu. Och det har man trycker nu, så trycker man för att få helljus. Men på min bil är det så, du vet. Sådana små grejer. Men på musikprogram är det givetvis mycket, mycket mer komplext än så. Men i generellt sett så är det så. Så att, men det roliga var det jag skulle komma till är att Paul McCartney från Beatles. Mm. Han spelade ju gitarr när han skrev sina låtar. Sen tror jag det var i tredje albumet, när han skulle skriva nummer 3 eller om det var nummer 4. Då, du vet, han var så fast i sin kreativitet, så då valde han att säga, men fan, jag ska lära mig att spela ett nytt instrument. Så då började han lära sig att spela ukulele. Och för er som inte vet det då, man kan tycka, men bro, det är väl exakt samma instrument. Nej, det är inte det, för att ta ett ackord på gitarr, det är en fingersättning. Men att ta samma ackord på ukulele är en hel, du vet, då måste du använda fingrarna på ett helt annat sätt. Vad vill jag komma med detta då? Jo, för eftersom att han behövde lära sig att spela om gitarr på nytt då, så skrev han helt andra låtar. Mm. Och det var det jag ville komma till. Nu har jag börjat göra musik som jag vet att jag aldrig hade gjort i Logic. Okay. För att FL har ett helt annat sätt att göra musik på. Och därför tycker jag att du ska testa och börja göra videos i ett annat program. För jag tror du kommer komma på nya grejer. Oh, fan, man kan göra så på det sättet. Eller du kommer lära dig att, fan, aha, men gud, var det så enkelt att göra det? Eller, och så kanske du får en ny idé på hur du kan göra ny videoredigeringsgrej. Är du med? Cool. Så gör det. Ta finger ur röven och gör det. Men det är så skönt i röven. Men jag har två händer. Jag kan använda den andra handen och byta programmen. Ja. Så, och så börjar vi på nästa. Vi gick från Elon Musk till mig. Det är ett redigeringsprogram. Ja, jag hade en sak jag tänkte säga där. Mitt argument föll lite i och med att du sa att det blev annat tänk. Liksom. Och jag tror kanske att det stämmer nog för i princip all typ av kreativt skapande. Men det jag tänkte säga var att det är egentligen lite konstigt att det finns väldigt många produkter att välja på de allra flesta marknader.
Och de flesta ser rätt så olika ut. Men de flesta har samma typ av användare och samma användningsscenarion. Och då tycker jag att, hur gör man inte en användarstudie för att komma på, ja men det är nog så här vi vill ha det liksom. Och så borde allting egentligen streamlinas efter ett tag. Men, och jag tror att anledningen till att man inte gör det är för att man lite vill låsa in sina användare så att så här, ja, men de ska inte vara helt bekväma med att byta liksom. Men just med kreativ mjukvara eller hårdvara då, så är det ju såklart att det kanske inte finns, ja men det är så här man, det här är ju så man vill göra musik. Det är ju kanske ingen som tar ett sånt beslut. Men det är en annan sak med knivar då liksom. Skär en tomat. Okej, det är så här ska vi göra. Det är kanske därför de flesta knivar ser väldigt, väldigt lika ut. För de, det är liksom en marknad som verkligen har stabiliserat sig. Just det. Medan om man kollar Android och iPhone så är de, ja, de kanske rört sig mer åt samma håll och blivit mer och mer lika över åren. Men de är fortfarande rätt olika. Och, men jag tror att så här, om de bara satte sig ner tillsammans och bara, okej, men vad är faktiskt, vad är användarmönstren liksom? Vad vill användarna ha? Så bara, ja men okej, det är så här vårt gränssnitt borde se ut. De borde komma till samma slutsats. Tror du det? Alltså, okej, så jag har två pratpunkter på det här då, eller två svar. Det ena är det inte bra att ha diversity av produkter så att folk kan välja mellan olika, alltså om Android och iPhone så fungerar det på samma sätt. Ja. Då hade ett av systemen kanske lätt ut, det är dyrare eller någonting. Och de som älskade det systemet som fanns innan som har inget att välja på. Så jag skulle gärna vilja ha olika system bara för att folk har olika irrationella personliga preferenser. Men sen tänkte jag också fråga, vad tror du om Office-programmen? Har de genomgått en stabilisering eller är de bara ett undantag? För alla Office-program ser likadana ut. Öppna Excel, öppna Google Sheets, öppna Jag tror bara alla försöker kopiera bara Office-paketet. Ja, Microsoft Office. För det, de har en sån enorm marknadsandel som man vet att man kan inte slå sig in på Excel-marknaden utan att ha en produkt som ser ut exakt som Excel. Men hur fan klarar Google och Libre sig från patenter här? Ja, de har gjort det från the ground up. Liksom. det borde ju finnas en patent, eller varför har inte Microsoft en patent på liksom cellbaserad kalkylarks programvara? Jag tror inte de var först med det. Just det. Jag tror inte, de kanske var först med det på datorer, men det är väl inte riktigt så intellectual property funkar kanske. För det är väl Office ingen som är ledande? Ja, Microsoft Office. Microsoft Office. Ja. Ja, det är det ju. Och det är fruktansvärt dyrt. Så det är tur att Google och Libre finns. Väldigt bra. Ja, samtidigt som varenda skola och myndighet i Sverige och förmodligen världen. Det här var ju synd. Och varje stort företag. Ja, exakt. Och det är dyrare än för privatpersoner. Va? Det skulle jag tro. Ja, att det är commercial licenses. Du menar, det är billigare för företag alltså? Nej, jag tror det är billigare för privatpersoner. Du är billigare för privatpersoner? Okej, okay. Ja. Dyrare för företag. Ja, men det makes sense. Ja. Det kan jag tycka är okej, okay, liksom. Företagen har pengarna. Ja, okej. Okay. Det var attentionalism och reklam då. Ja, det blev ett jättebra. Ja. Många nya tankar. Jag är glad för det här. Ja, mycket bra tycker jag. Det är gött att snacka med dig för du kom in med nya infallsvinklar. Det är skitspännande. Jag försöker vara kritisk. Ja, det är jättekul. Ja. Jag gillar det. Det är grymt alltså. Ska vi flytta över i kapitalismus eller socialism? Eller vill vi prata mer om reklam? Jag funderar på om det kan vara intressant att så här, på de tre vägarna och så lite kortare och sen kanske försöka jämföra eller något. Okej, okay. Jag har inte så mycket att säga om kapitalism egentligen. Eller jo, det har jag förstås. Vad är kapitalism för dig då? Ja, vad är det för mig? Det vet jag inte, men alltså jag gillar tanken på den fria marknaden. Jag tycker kanske inte att den funkar så bra i alla kapitalist
implementerade samhällen. Men alltså det här, grunden i kapitalismen är ju på något sätt att om företag får leverera vilken produkt som de vill, så är det den produkten som kunderna gillar mest som överlever. Och det tycker jag är ett ganska coolt självreglerande system. Mm. Jag vet inte vad han hette som skrev detta från början. Med Adam Smith. Eller? Ah, ja, med den osynliga handen. Ja. Exakt. Snappa, vem är detta? Är det någon? Adam Smith, en av, eller så här, han skrev väl om det här med frimarknad och att man filosofen. Inte var filosof, ja, det var det jag undrade vad han var. Tror jag. Ja. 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 Sent 1700-tal, tidigt 1800-tal. Ja. Ja. Och det där var väl också en tanke kring klassamhället, att om man har det här så kommer klassklyftor kommer över tid att utjämnas, för det liksom, alla kommer kunna tjäna på den här utvecklingen som det här bidrar till, så alla kommer få det bättre liksom. Och därav leder även kapitalismen till en utopi då. Ja, är det så att kapitalismen söker efter att utjämna klassklyftor, eller söker den efter att alltså om vi har överklass, medelklass, underklass, så stiger alla. Och plötsligt är underklassen där den förra medelklassen var. Ja. Men det är fortfarande en underklass som är mycket fattigare än den nya överklassen. Ja. Men, för så tänker jag. Jag tror väl tanken lite är att så här, om du är en bonde som producerar potatis och det du äter är din egna potatis. Ja. Men du har ett överskott på potatis och du säljer den. Det är en väldigt rik person som också vill ha potatis, men han gör ingen egen potatis. Då kommer han köpa potatis. Och då efter ett tag så sker det ju då ett ekonomiskt överflöd. Och i och med att potatisbonden har en vinstmarginal, så går bonden med vinst. Mm. Och därför kommer de lyftas ur fattigdom. Och det kommer att ske för alla liksom. Ja. Det är väl lite, det är de så här, den fina uppmålningen av så här, wow, trickle down effekt, sånt där. Ska vara ärlig, det här är mer än vad jag visste, men vad, du menade att var det det som var var det grundtanken för kapitalismen från början? Nej, jag vet inte om det var grundtanken. Nej. Men, det låter ganska rimligt nu, om det nu är så. Men det är väl de så här, när folk målar upp kapitalismen som ja, men ett vettigt samhällssystem, så är det väl det man brukar. Ja. Och att det från början var, jag kan tänka mig nu, gissar man verkligen här bara, men jag kan tänka mig att det var liksom, det var på något sätt ändå ett system som fick många människor ur fattigdom givetvis. Mm, ja. Och ett system som fick de här grupperna att kanske bli mer jämna, men givetvis en liten procent som som stack upp och blev väldigt jävla rika liksom. Såklart, på så sätt så blev ju klassskillnaden ännu större, ja, givetvis. Jag har aldrig upplevt att någon som förespråkar kapitalism målar upp det som någonting som skulle kunna lindra klassklyftor. Folk brukar inte göra det då. För man har lite insett att det gör ju inte det. men det tyckte Adam Smith var en möjlig... Jag vet inte om det var Adam Smith som presenterade just det. Men det är ju trickle-down-effekt liksom, att alla ska få det bättre. Men sen är det här med relativ rikedom då. Att så här, okej, men blir de relativa skillnaderna mindre? Det är... Vad kallar du det? Trickle down effect. Så tanken är att om några personer är väldigt rika, så länge de fortsätter spendera sina pengar, så kommer pengarna gå via lite fattigare men ändå rika människor till medelklass och till slut ner till underklassen. Och just alla det. Led har vinstmarginaler, så just alla lyfts. Right. Så just typ det. Anledningen till att relativt fattiga människor i Sverige idag kan äga en bil, det är för att den är begagnad från någon som var rik som köpte den. Lite så. Just det. Som har sen sålt den. Och hade vi inte haft en begagnad marknad för bilar, så hade bara rika haft bilar. För bilar är alldeles för dyra från fabrik. Och även om det bara var, om vi inte producerade några Volvos, utan bara liksom, vi producerade Porsche liksom. That's it. Ja. Fanns inga begagnade liksom. Men det hade ändå varit en trickle down effekt för vilka gör Porsche. Det är just fabriksarbetarna liksom. Ja. Och de får ju sina löner då för att en rik människa vill ha en Porsche. Just det. Så det bygger inte bara på att produkten ska finnas för alla, utan det bygger på att den rika köper produkten och vem får jobbet. De rikaste är ju alltid bara konsumenter då. Exakt. Så de är förlorarna på systemet. Just det.
Och men, den, precis, de betalar. Och vilka är det som vinner på det? Jo, arbetarna som står där och mäckar upp den här Porschen. Givetvis. Wow, grym. Bra take. Ja. Aldrig hört innan. För det upplever jag verkligen idag. Att man... jag tycker aldrig att man hör den fina vinkeln av kapitalism. Utan man pratar alltid om kapitalism som ondskan själv. Och det mörka och det fula. Det förstör klimatet. Och bara, det är bara hemskt. Det är bara den nya djävulen liksom. Ja. Det är nya satan på något sätt. Ja. Lite så. Det är också perfekt för kapitalismen. För det är liksom ingenting man kan ta på. Det är inget man kan säga hej till och fuck you. Utan det är något där bara. Så det är nya satan liksom. på något sätt. Ja. Det har blivit det där självspelande pianot som bara, som många då säkert vill tycka då, förstör världen på många sätt, givetvis det gör. Mm. Men liksom sådär, man har något att skylla på liksom, som inte kan tala för sig själv. Nej, för man ska ju, om man kollar historiskt så har ju kapitalismen lyft väldigt många människor ur fattigdom. Om man säger att vi då har kapitalism, vilket jag skulle säga att vi har, så är det ju liksom mängden stora liksom sjukdomsutfall har minskat kraftigt och svälten i världen har minskat jättemycket liksom. Så på så sätt så har det ju blivit bättre, även om kurvan har börjat stanna av. Men, ja. Om vi vänder på det, vad skulle du säga är det negativa med kapitalism? Jag är ju inte pro-kapitalism. Nej, det kändes som att du hade lite grejer att säga kanske. Nej, men jag tycker väl inte att det funkar så bra. Jag tycker det är orättvist. Ja, det pratade vi väl lite i rättvisa avsnittet om. Men just det. Jag tycker inte att... om vi då antar att kapitalismen fungerar så att vi har en trickle-down-effekt då. Att människor kommer att lyftas ur fattigdom. Då är det någonting som kommer att ske över generationer liksom. Om vi kollar sen industrialiseringen då 1800-talet till nu liksom, så har ju kapitalismen lyft väldigt många människor ur extrem fattigdom. Men jävlar vad det tog tid. Och det är många människor som har dött alldeles för tidigt liksom. Och liksom det har skett så mycket skit liksom för att vi ska kunna ta oss hit. Men vi hade kunnat ta oss hit jättemycket fortare om vi bara delade med oss av vad vi har till varandra. Om inte egot fick styra liksom. Precis. Ja, just det. Så ja, det är väl det negativa med kapitalismen då, att även om den hade funkat, eller om den funkar, så går det så jävla långsamt och det kostar människoliv att det går långsamt. Just det. Och, ja. Det har jag svårt att rättfärdiga. Och det är ju förståeligt. Ja, och sen det mera kanske lätt tangerade problemet med kapitalism är ju att om marknaden är fri så betyder det att företag är också fria att komma överens med om pakter så att en hel industri plötsligt kan höja priser till exempel. Och om det är en industri som det är svårt att gå in i, ta till exempel bilindustrin, det är svårt att överhuvudtaget bygga en fabrik, så nya konkurrenter kommer inte ha en chans. Och då kan bara de etablerade bilföretagen höja priserna med 10 000 kronor per bil. Och då är vi bara på en ny nivå där alla bilar är dyrare och företagens relativa skillnader är de samma. Jag menar, det är ju, och det finns ju jättemånga exempel på det i dagens samhälle. Menar, vi pratade om Apple-datorer och PC-datorer liksom. Det är, i princip alla PC-datorer kör Windows. Det är två aktörer på marknaden. Det är inte en välfungerande marknad liksom. Och jag, ja. Nej, och att bygga ett operativsystem inte helt trivialt. Och vi, alltså, så om man vill lyfta fram Linux som ett exempel på, ja, men det finns ju andra aktörer som är billiga och så här. Eftersom de är så små, det är en så liten marknad för Linux, så gör det också att mjukvaruutvecklare inte prioriterar kompatibilitet med Linux. Det är jättesvårt att spela på en Linux-dator till exempel, för många spel supportar inte Linux. Eller supportar, men
liksom silvertejpat till ja. Sin spets liksom. Ja. Och så här, det kraschar hela tiden och sånt här. Mm. Så det är jättesvårt att konkurrera med Windows och Apple på den fronten. Mm. Ja. Och sen utöver det då med att kapitalismen inte funkar så bra om den är helt oreglerad då med, eller ens bara lite reglerad, så tycker jag ju också att det finns ju vissa marknadssegment där pengar inte borde spela roll. För man ska komma ihåg det att kapitalismen bygger inte på att företaget som har flest kunder lyckas. Det handlar om företaget som har den totalt rikaste kundbasen. Eller hur? Mm. För det handlar om pengaflöde och inte om hur många telefoner säljer vi. Ah, utan hur mycket profit får vi genom att sälja telefoner. Och då exempelvis sjukvården då är ett praktiskt exempel där det blir rätt konstigt om en kund och en patient som kan betala väldigt mycket får gå före i patientkön före människor som kanske är i mer behov av vård men inte har samma kapital. För enligt kapitalismen så bör du ta kunden som kan betala mest. Och det är det du bör rikta in dig på. Och det kan vi också se på den privata vårdmarknaden idag. Det är väldigt få som går till en privat vårdcentral i förorter och liksom i socioekonomiskt mer utsatta områden. Utan de bra privata vårdcentralerna, de finns där det finns rika, redan välmående patienter. För det är där det är väldigt lätt att tjäna pengar. För kommunerna betalar lika mycket till alla. Just det, just det. Ja. Schyssta takes, ja. Mycket av det vet man ju, men det är kul att höra hur du tänker. Alltså, så, ja. Jag har aldrig sett det på det sättet. Men ja. Helt med vad du menar. Och klimatet är ju ytterligare en sån situation där vi liksom har hamnat där. Okej, okay, vi har liksom ett system som går ut på att vi ska ha en ökad tillväxt och producera mer och mer kapital i omlopp. Men helt plötsligt börjar vi se att ja, men okej, om vi gör det här så går mänskligheten under. Men trots att vi har börjat inse det så slutar vi inte. För det är hela vårt samhällssystem. Får jag snabbt hoppa tillbaka till ja. Sjukvården? Ja. Det finns ju ett argument att om de privata sjukmottagningarna placeras i rika områden, så gör det att de kommunala eller regionala sjukmottagningarna inte belastas av rika sjuka människor, vilket gör att det blir mindre vårdkö för de fattigare. Det är ju samma ekonomi. Kommunen har ju en samlad pott för pengar och så betalar de ju ut per patient. Så kommunen betalar lika mycket för en patient i Bildal som i Angered. Men grejen är att patienterna i Angered kanske har ett större behov än patienterna i Bildal. Men, och i Bildal så är det kanske en privat vårdaktör då, som tar emot pengarna från kommunen. Och sen skalar av lite i vinst liksom, och sen ger rätt billig vård till deras redan väldigt friska patienter. Medan kanske en vårdcentral, kommunal vårdcentral i Angered får samma peng för patienten av kommunen, men de har en patient med ett större vårdbehov. De kanske behöver tolk. Liksom, det är så mycket mer. Ja, och men de får lika mycket betalt. Mitt argument inte tog i tanke här var ju också att i Sverige har vi ett väldigt märkligt system där om du går till en privat sjukleverantör eller medicinleverantör, vad man ska kalla det, mottagning. Vårdleverantör. Vårdleverantör, ja visst. En privat vårdleverantör. Ja. Så är det ändå skattefinansierat. Ja, det är väldigt konstigt. I USA, alltså så här, man skulle kunna tänka sig att de privata får leva på ett kapitalistiskt system. Och ja, men om du vill ha bra sjukvård från din privata vårdleverantör så får du punga ut för det kostar. Ja. Och det är ju samma med de privata skolorna i Sverige. Det är väldigt så här, varför betalar inte föräldrarna för sina barn ska gå på en bra privat skola liksom? Varför är det kommunen? Där är nog argumentet emot då att de betalar ju redan. Alltså de hade ju inte fått något skatteavdrag. Mm.
Så då hade de helt plötsligt betalat del för sina egna barn och för andra barn. Vilket då hade, det är väl där logiken har kommit in då, att så här, nej men man betalar ju redan för skolgången. Det är bara en annan person som ska ge välfärden. Men och grejen är att om man lät människor göra så, att liksom ta bort pengarna som man betalar för skola i skatten, så gör ett skatteavdrag för det, och sen betala till den privata aktören istället. Då hade du kunnat få ett system där alla de rikaste människorna kan betala sin privata vård, som då kanske är något bättre, och så slutar de skatta, och det är ju de som skattar mest, vilket hade gjort att man hade varit tvungen att höja skatten för låginkomsttagarna för att de ska få samma skola och vård som de fick tidigare, för innan så var det delfinansierat av de rika som betalade den största biten av kakan. Det är ganska weird, ja. Så det blir liksom, det blir dåligt hur man än gör där. Eller så håller man det som det är idag, men också tar bort den kommunala finansieringen av privata vårdgrejer. Så det blir väldigt dyrt att gå till privata vårdleverantörer. Mm. Men valet finns fortfarande där. Mm. För det är ju rimligt att rika ska betala mycket skatt, kan jag tycka. Liksom. Ja, det kan jag också tycka. Men vi glider in på socialism. Ja, det är svårt att inte göra det. Ja, men det, jag gillar det. Det är helt rätt. Eller snarare kanske jag ska säga så här. Jag tycker att låginkomsttagare ska betala lite skatt. Och resultatet i det, om man fortfarande vill ha en välfärd, är ju att höginkomsttagare ska betala mycket skatt. Mm. Men jag tycker i alla fall att det ska liksom vara... Det ska inte vara onajs att börja jobba för att man plötsligt direkt ska betala 30% skatt. Liksom, typ. Mm. Ett skräckexempel, det är inte så. Men... Problemet är ju, och det jag tycker är liksom det dumma med... Alltså jag håller ju givetvis med om att rikare människor ska ju givetvis betala mer skatt. Eftersom att, procentuellt liksom, så blir det ju. Jag tycker dock att de ska betala mer procentuell skatt, om ni med mig här. Jag tycker att man ska vara samma procentuell skatt, men jag tycker eftersom att rikare tjänar mer pengar så blir det ju mer pengar. Men det är en balansgång jag tycker också, för att det vi ser nu sker i Sverige är att de stora företagen flyttar från Sverige. Ja, just det. Då försvinner helt plötsligt problem. Skatterna. Då har vi helt plötsligt inte dem. Vad betyder det? Jo, det betyder att då har vi ju en för hög skatt. För då förlorar vi de pengarna. Vad blir resultatet där? Jo, det blir ju att det blir ju ännu högre skatter. För att de inte helt plötsligt finns. Är ni med? Ja. Så jag tycker det är en väldig balansgång där. För vi ser ju nu mer och mer företag flyttar från Sverige. Alltså svenska företag. Men stora jättar. Om man applicerar det på en... Alltså om man tänker att alla länder då ska tänka som Sverige. Då har man helt plötsligt en fri marknad på skatt i princip. Där företagen kan välja och vraka mellan vilka länder de vill ha. Och gå till det landet som alltid erbjuder lägst skatt. Vilket borde göra att alla länder bara trycker ner sina skattesatser så långt som det bara går för företag och de allra rikaste då. Vilket gör att helt plötsligt kommer du förmodligen få det omvända, där en under- eller en medelklass betalar mer, även procentuellt, än företag. För varför skulle man inte? Kan du ta det en gång till? Jag är inte riktigt med. Jag förstår vad du menar. Låt oss ta ett enkelt exempel om två länder. Så vi har Sverige och Norge. Ja. Sverige, hög skatt. Norge, låg skatt. Ja. Säger vi. Jag har ingen aning om norsk skatt. Ett företag tycker att det är för hög skatt i Sverige. Jag flyttar till Norge istället. Etablerar mig i Norge istället. Mm. Betalar lägre skatt där. Sverige inser, fuck, vi förlorade dem. Och låt oss säga att företaget tjänar 1 miljon i omsättning. Det var lågt. Sverige skattade dem med 30%. Norge skattade med 25%. Nu inser Sverige att fan, vi måste få tillbaka dem. Det är ju värt oavsett vilken skattesats de får. Liksom. Så okej, vi sänker till 20%, så är vi under Norge. Flyttar företaget tillbaka till Sverige. Norge inser, fuck, vi förlorade företaget. Vi sänker till 15. Och så helt plötsligt gör de så tills de inte kan sänka lägre. Och då, och jag menar, det är ju värt då för ett land att så här, ja men okej,
Vilka kan vi höja skatten på utan att de drar? Medborgarna. Höjer skatten lite på dem. Sänker skatten lite på företag. Tryckningar. Lägg mindre pengar på välfärden. Och sänk skatten för företag. För det är hela tiden värt att lägga en lägre skattesats. Och därför, det är mitt argument emot det. Att bara så här, nej men företagen flyr, vi måste sänka skatterna. För om alla länder tänker så, så har vi ett mardrömsscenario där företagen styr ländernas skatter. Inte tvärtom. Du menar för att de kan flytta vad de för vill? För de flyr rörlighet liksom. Och så är det ju då särskilt inom EU, där företag ju faktiskt har en extremt fri rörlighet. Så just Sverige och Norge är dåligt exempel. Så du tycker att det som det är nu är bättre? Att för, är det inte så att, här nu? Att för, jo men precis, det är väl lite det jag skulle komma in på. Att är det inte, det är väl exakt så det är nu. För att nu kan ju företag flytta vad de vill, hur de vill. Ja. Så vad är liksom... Det jag menar är, inte vill är att Sverige går då så här bara, nej men vi sänker skatterna, för det kan skapa en spiral av sänkta skatter. Okay. Så då tycker jag att Sverige ska bara, okej, dra då liksom. Mm. Ja. Kan man säga att Sverige och det landet som väljer att börja sänka skatterna är den som väcker Moloch lite så från sömnen och plötsligt så är vi i en kamp som inte gynnar någon. Nej, precis. Men sen tycker jag också att man ska komma ihåg att det finns väldigt många olika typer av skatter. Och företagsskatt, det är en sak. Medborgarskatt på arbete är en annan sak. Kapitalskatt är en annan sak. Liksom. I Sverige har vi rätt förmånliga skatter för både företag och för kapital. Men vi har extremt höga skatter på arbete. Om man jämför. Och det är liksom, det är lite konstigt. Men för det är många som då klagar på sina höga skatter och säger att vi borde sänka skatterna. Och så röstar de på ett parti som vill sänka skatterna. Så kommer det partiet till makten och sen sänker de företagsskatterna. Och så står medborgarna kvar och betalar lika mycket skatt men får mindre samhällsservice. Man ska komma ihåg det. Varje gång man sänker skatten så sänker man samhällsservicen. Det är svårt att undvika det. Har du något du skulle kunna säga, tror jag? Sure. Är det effektivisera statsapparaten? Jajamän. Ja. Och då vill jag säga att det kostar pengar. Men absolut. Kostar AI pengar? Hur då? Det är klart det kostar pengar. Hur kostar AI pengar jämfört med en tant som bara tar en massa resurser och tar pengar? För det första är det väldigt farligt att ta AI. Tar tid, tar plats, tar... Är du med? Ja, absolut. Bara äter upp pengarna. Ja. Vet du hur många sådana vi har i Sverige? På myndigheter. Jag jobbar på myndighet. Du gör det. Vilken myndighet? Du kan kutta ut det. Vi tar det av kamera. Vi tar det av kamera. Ja, jävla tant. Men det är jävla tant som... Man kan ersätta en liksom handläggare på en myndighet, men AI. Men... ja, det blir en spetsad diskussion där. Men där problemet är, och många myndigheter jobbar med liksom AI-satsningar och försöka använda AI som ett verktyg. Men det är just det att man måste verkligen komma ihåg att använda AI som ett verktyg och inte beslutsfattande. För det har gjorts många tester på myndigheter, även på min myndighet, med AI. Där man har tränat AI på mycket data och sen kollar man, ta ett beslut åt oss bara för att testa. Och då ser man att, oj, vad den är rasist, den går på var människor bor någonstans och på de här typen av datapunkter som, om jag hade tränat en AI, aldrig ens hade kommit in i systemet, men som en handläggare inte ska ta hänsyn till liksom. Och det finns också den mänskliga kontakten, att det kan vara bra om en människa har tagit beslutet, om man vill kunna överklaga beslutet. Just det. Men absolut. Mm. Och jag tror på att statsapparaten kan effektiviseras jättemycket. Men det jag menar när jag säger att det kostar, det är att om man vill att staten ska bli effektivare, så behöver man ju, det är inte bara snap a few fingers och så har vi en AI. Utan det kommer kosta väldigt mycket pengar att göra de här satsningarna som krävs för att effektivisera staten. Mm. Det är inte som att man kan, om man vill effektivisera staten, så kan man inte i samma veva som man påbörjar effektiviseringen sänka skatterna. Snarare tvärtom. Vill vi effektivisera staten, höj skatterna först.
eller på något sätt höja intäkterna, gör en satsning, fixa effektivisering, och det kommer ta lång tid, men sen när vi väl har det, då kan det börja bli billigare. Men det är en långsiktig lösning. För jag tänker, jag är helt med på att det är klart som fan att det tar tid. Det kan jag verkligen köpa. Mm. Och att det är lätt att sitta i en soffa och säga att det är ju bara att göra det. Det fattar jag med. Men jag tänker, är det inte ändå på något sätt, på långsiktigt sätt, så borde vi tjäna på det? Mm. Jo, absolut. Då måste det vara. Jajamän. Ja. Ja. Men sen ska man ju också... det är en rolig sak som en kollega sa till mig. Jag hoppas inte det här är en dålig inblick i myndighetsvärlden. Men han var väl lite så här, effektivisera myndighetsarbete liksom. Ja, visst, det kan man göra. Men om man tänker ur ett större perspektiv, staten vill ju att medborgarna är sysselsatta och har någonting att göra liksom. Vi vill inte effektivisera staten om det leder till arbetslöshet. Vi vill inte effektivisera någonting. Alltså som stat, som Sverige, så vill vi inte effektivisera om det kostar att människor blir arbetslösa. Men där är väl jag mer på sidan då, att okej, men vi kan effektivisera allting och så kan alla jobba halvtid. Låter väl bra. Men ja. Nu säger jag någonting som jag tror Alling hade sagt om han hade suttit här. Mm. När du säger vi. Då menar vi jag vill effektivisera. Sverige menar du då? Ja. Mm, okej. Okay. Jag vill bara veta vad du menar med. För det låter ju bättre med en effektivare stat och ett effektivare samhälle. Men om det kostar att människor sover på gatan, så är det ju inte värt det liksom. Så man ska ju komma ihåg att om vi effektiviserar, så kommer vi inte bara, jo, vi har pengar, sänk skatterna på alla som arbetar, och oj då, 100 000 personer blir arbetslösa. Ja, de behöver ju inte skatta i alla fall. Men de har ingen inkomst heller. Så, ja. Så då kostar det bidrag helt plötsligt. Så det, tar man bort en kostnad, så kan det i vissa fall uppstå en annan kostnad. Ja, så intressant tänk. Direkt in på bidrag då. Mm. Bara i det, nu tar jag ett extremfall. Jag fattar att så här är det inte. Men i extremfallet för det. Om någon sitter på en myndighet och gör ingenting och tjänar 40 000 i månaden, så är det sämre för staten än om staten sparkar den här personen och ger den 20 000 i bidrag per månad för att överleva. Är du med på vad jag menar? Alltså det blir hälften av kostnaden i alla fall. Ja. Men sen vill man ju förstås inte att folk ska leva på bidrag i allmänhet. Så de 20 000, det kanske tillkommer 20 000 i dolda kostnader bara för att det är dåligt att ha folk som lever på bidrag. Mm. Men om det hade funnits folk som faktiskt gjorde noll nytta i myndigheter och tjänade mycket pengar på det, så är det sämre än om samma antal människor bara är arbetslösa. Jag måste bara säga, otroligt intressant tänk på det. Jag har faktiskt aldrig tänkt på det som du var inne på, det att om vi låter oss säga att vi bara med ett knapptryck kan få bort alla som vi nu säger på inom myndigheter går att ersätta med något billigare och snabbare och bättre. Just det här att, vad fan ska de göra? Det är en jätteintressant tänk. Det skulle man vilja diskutera med en medare. Ja. Se vad deras faktiskt, det har varit jätteintressant se vad är deras lösning på det. Nu skulle vi haft en riktig politiker här som har säkert redan tänkt någonting, som har ett svar på det har varit väldigt kul att veta det, för det är något jag aldrig tänkt på. Vilket är väldigt, väldigt viktigt. Alltså, på tal om att ha ett svar på det, alltså, jag tycker ett återkommande tema i hela den här diskussionen har varit liksom, ja, här är ett lösningsförslag, ja, men då kommer detta hända. Mm. Ja, just det, men då löser man det så här. Ja, men då kommer detta hända. Så vilken fråga vi än diskuterar, så märker man liksom, ett land är fan ett ganska komplext system. Det är många faktorer att räkna med liksom. Man kan det är ganska sjukt att det överhuvudtaget går ihop liksom. Den klassiska
den här klassiska vaggan, att om man lägger mycket, för mycket vikt på ett sätt så blir det för högt. Man kan se det som att det är en jävla massa vaggor. Ja, fyrdimensionellt. Exakt. Och liksom, man ska säga, jävlar! Att det är liksom, det är inte en vagga, utan det är många vaggor som man lägger stenar på och påsar med sand. För får du liksom... Ja. Ja, verkligen. Kanske ska förtydliga för folk som bara lyssnar och inte kollar här. Med vaggor menar du alltså sådana här vågar som... Ja, så kanske det heter. Inte sådana som bebisar ligger i till Nej, exempel. Bra, tack Carl. Jag ifrågasätter inte ditt ordval egentligen. Jag tycker man kan använda vagga för det, den typen av grej. Men nu bara... när du säger våg så håller jag med dig. Det är nog våg, jag håller nog med. Fast när jag tänker våg tänker jag liksom en kropp som alltså man ställer sig på. Ja, vad heter en sån våg som väger åt olika håll? En vaggvåg. Ja, visst. En vaggvåg. Det finns ett ord för dem. Ja. Ja, men en sån här klassisk våg eller vagga där du lägger en sak på ena sidan och så ska det bli jämvikt liksom. Ja, för de som jämviktsvåg. Så jämviktsvåg. Det låter jättebra. Ja, det låter bra. Ja. Jämvikt. Ja, precis, för då är det inte en våg du ställer dig på. Nej, utan då är det en våg som ska få jämvikt. Bra det här. Jämviktsvåg. Ja, det är det nog säkert. För de som lyssnar. Ja, gud. Och vi kommit in lite på socialism i alla fall. Det är roligt. Och får jag då ta en så här. Nu pratade vi om myndighetseffektivisering och det tycker jag är ett klassiskt så här lite kanske kapitalistiskt sätt att se på det. Att så här, ja, men det finns företagen och de gör ett bra jobb för de styrs av marknaden. Men myndigheter, de gör inte ett bra jobb för de blir ju inte reglerade på samma sätt. Och därför är det där man ska lägga liksom fokus på effektivisera, och det är ju våra gemensamma resurser. Men om man zoomar ut, vilket jag ofta gör i de här frågorna, och ser det mer på en samhällsnivå, då ser jag företagen som en del av samhället. Och det är också även, jag ser liksom inte så mycket skillnad på att Trafikverket spenderar pengar jämfört med att Volvo spenderar pengar. För det är våra, som samhället, gemensamma resurser som spenderas och flödar. Och därför kan jag tycka att så här, ja men absolut, vi ska effektivisera staten, men jag menar, det finns många ställen i samhället där vi borde kunna effektivisera, och då kanske inte bara ha som mål pengar, för pengar i sig har inget samhällsvärde, utan kanske ha då målet att vi ska bli lyckligare, färre personer ska behöva gå hungriga, fler personer ska ha ett hem, etc. Tycker du att det finns en skillnad i att typ Volvo... min fråga är det så som jag kommer säga nu? Om Volvo slösar bort pengar så straffar det Volvo direkt. Om vad kallar du dem? Trafikverket. Slösar pengar så straffar det inte dem där. Eller är det så? Men när du säger att det skadar Volvo när de slösar bort 20 000, vad menar du med Volvo? Vem på Volvo är det som betalar? Är det vd:n? Nej, jag tänker att deras marknadsvärde... Aktieägarna? Ja. Vem, och så här, om vi kollar på stora aktieägare i Sverige. Våra pensioner. En enorm aktiebörs sitter vi där på liksom. Och jag menar... Alltså jag menar, det är så svårt att dra... Folk är lite för snabba på att dra en gräns. Liksom, klara gräns mellan näringsliv och det gemensamma. Men det är rätt... Alltså det är jävligt nästlat däremellan. Jag ifrågasätter inte din vision om att alla pengar är allas. Det är inte det jag ifrågasätter. Jag ifrågasätter om man kanske på Volvo är mer försiktig med att slösa pengar... För man inte tänker på att pengar är allas än vad man gör på Skatteverket. Där man tänker, vi har ett konstant pengaflöde. Mm. Det påverkar inte, vi har ingen börs att vara oroliga för. Det tror jag också är en så här vanligt missförstånd. Att man tror att myndigheter har, alla myndigheter bara spenderar och sen ser man vad notan blir. Liksom. Man handlar på kredit. Men det är ju, myndigheter har ju extremt tajta budgetar. Och kommuner har ju samma sak där. Liksom. Och det är regeringen som bestämmer vilken budget man ska få.
Och det är inte som att regeringen sitter och tänker att vad fan, bara plöj på liksom, vi löser det sen. Nej, det är klart. Utan regeringen vill alltid hålla det tajt, för regeringen vet att de blir av med jobbet, bokstavligt talat, om de inte ser till att hålla nere kostnaderna tajt som fan överallt liksom. Så det regleras liksom redan. Och jag skulle tro att om visst, det finns gamla tanter som sitter och gör ett knapptryck om dagen liksom, på godtycklig myndighet. Men det finns det säkerligen på godtycklig avdelning på Volvo också. Liksom. Ja, det ska man kanske inte glömma. Nej. Det är så jag tycker det är på något sätt konstigt att bara säga att nej, men det är myndigheterna, där ska vi spara. Jag håller nog inte riktigt med, sen vet inte jag kanske har jättefel, men jag håller nog inte riktigt med där, för jag tänker ändå någonstans att en myndighet, absolut, jag kan absolut köpa att en myndighet har ju givetvis en viss, säkert en skittajt budget, men skillnaden mellan en myndighet och ett företag är ju faktiskt att företaget har som mål att gå med vinst och inte en myndighet. Mm. Därmed är ju oftast företag, pratar jag bara av vad jag tror, inte vet, men jag tror att företag oftast är mycket mer effektiviserade och har mindre tanter som sitter och trycker på en knapp. Sen finns det säkert givetvis något företag här och var som har många sådana, givetvis. Men jag tror generellt sett att företag, för de har vinst, om vi inte pratar om Volvo, för det är väldigt få företag är stora som Volvo. Om vi pratar om lite mindre bolag. Ja. Där håller jag helt med dig. Ja. Men jag tror att anledningen till ineffektiviteten inte har att göra med myndighet eller företag. Det har att göra med skalan. Jag skulle tro att det är en rättvisare jämförelse att ta en av pyttemyndigheterna. Vi har väldigt många pyttemyndigheter i Sverige. Mm. Men ta en sån pyttemyndighet och jämför effektiviteten där med effektiviteten på ett startup liksom. Då tror jag inte det är så mycket skillnad. På vilket sätt är det inte någon skillnad? Tror du? Eller? Ja, jag bara... Ja. Där har jag gissningar för mitt håll. Ja, men, det är bara... men för... Där är det liksom... Om generaldirektören sitter bredvid de tre handläggarna och liksom en minister kommer på besök liksom ibland och sådär, då blir det mer det här att... Nej, men alltså ingen kan ju lata sig, för alla vet att det går ut över oss alla liksom. Och samma sak på ett företag. Där vet man att företaget går under om vi fuckar upp liksom. Det går inte att komma undan med att bara sitta i en vrå någonstans och bara spela Tetris. Mm, mm. Medans på Volvo, på liksom, på alla de stora myndigheterna och på alla stora företag, så tror jag det är omöjligt att undvika den här ineffektiviteten. Mm, mm. Men då så här, om man sitter på Volvo och inte gör någonting och det upptäcks, då har chefen rätt att sparka en. Mm. Jag är inte så insatt i myndighetsvärlden, men jag vet att det finns någonting som vi inte har som heter tjänstemannansvar. Har vi inte det? Nej. Och jag vet inte om det ingår att man kan få sparken direkt om man gör något slarvigt. Eller vad som ingår i tjänstemannansvaret. Men det låter ju som någonting som vi vill ha då. Att folk har ansvar för det de gör på en myndighet. Ja, jag håller helt med. Men alltså man kan ju bli uppsagd. Även, det är ju inte som att det är omöjligt. Men sen ska jag ju erkänna att det är ju i princip ett stående skämt. Att så här, man blir inte uppsagd från en myndighet. Det är så. Ja, det är liksom så här, folk blir inte generellt sett av med jobbet. Det är en väldigt trygg arbetsgivare, men det är också en anledning till att myndigheterna har möjlighet att rekrytera personal, för de anställda ser det som en säker arbetsgivare liksom. Väldigt spännande nu när du som jobbar på en myndighet. Tycker du att det är bra eller dåligt? Att det är svårt att bli sparkad. Tycker du att det är som bra? Som anställd eller? Tycker jag ju att det är såklart skönt. Om du ser utifrån ett helikopterperspektiv. Ja. Vad tycker du då? Din personliga åsikt. Om du inte tänker på att du har det som arbetsplats. Vad tycker det du? Är ju, det är nu när du vet allt det du vet då, liksom. För det är ju dels det här med att du vill ju kunna sparka folk som är ineffektiva och inte gör sitt jobb. Du vill även ha möjligheten att göra nedskärningar om man har ett sämre ekonomiskt läge.
Men samtidigt då, ur ett samhällsperspektiv, så får man ju komma ihåg att, som vi har sagt innan, det är väldigt dåligt för samhället att få arbetslösa. Och det kanske är bättre för en myndighet att ha en person som kanske jobbar på halv effektivitet men full lön, än att behöva betala ut bidraget till dem. Mm. Och sen eventuellt då, när det går ekonomiskt bra igen, lägga tid och resurser på att återrekrytera personal, för det kostar ju också pengar. Så jag skulle tro att jag tycker om att det är en stor trygghet liksom i myndigheterna, men jag tror kanske att det borde vara lite mindre. Du säger det ändå, du som jobbar på myndighet. Det är spännande. Jag skulle säga det. Ja. Även om jag är ju jätteglad nu då, när det faktiskt är väldigt ekonomiskt instabilt läge. Jag hörde för några veckor sedan att Skatteverket sa upp några hundra, om det var mellan 100 och 300 provanställningar då. Det är den typen av, då är det ju ingen uppsägningstid, utan då är det bara... Just det. Och då blev möjligt sådant att bara, oj, okej, det kan hända liksom. Ja. Och då blev jag ju väldigt sån, bara, jag är glad att jag har en tillsvidareanställning och liksom jobbar på en IT-avdelning liksom. Så det är inte den avdelningen där de gör nedskärningar generellt sett. Just det. Du menar att de behöver IT, eller? Apropå det jag sa förut. Ja, apropå, ja. Men samtidigt har man ju då, medans folk, jag har många vänner som är konsulter liksom. Och de har ju blivit av med uppdrag liksom, har svårt att få nya uppdrag. Och då känner jag ju verkligen att så här, skönt att ha en trygg anställning. Så man ska inte glömma att det gör myndigheterna attraktivare arbetsgivare. Och vi vill att våra myndigheter är attraktiva arbetsgivare. Trots att de aldrig kan matcha lönerna från näringslivet. Ja, just det. Så det är ju en av liksom the selling points. Ja. Du får mindre lön, men en trygg arbetsgivare. En spännande fråga. Innan du tar den, jag vill bara förtydliga för lyssnarna här. För jag har googlat upp vad tjänstemannaansvaret innebar. Det avskaffades 1975. Och tjänstemannaansvar är ett samlingsbegrepp som brukar avse en kombination av disciplinsrättsligt ansvar och straffrättsliga åtgärder mot offentliga tjänstemän. Så, och detta är från sd.org, vad är tjänstemannaansvar, för de som vill googla upp och läsa mer. Men, rättsliga så, påföljder alltså. Exakt, så det har inte med att man är skyddad från att bli avanställd, utan det handlar om att om man gör fel som tjänsteman så kan man få böter. Det är lite mer drastiskt. Ja, det tycker jag nog inte om. Nej, det känns väl kanske konstigt. Det beror väl kanske på vilka fel, tänker jag. Ja, alltså det är klart att man ska få göra fel. Men för man är ingen AI, man är en person. Ja. Men det beror väl på vad för misstag, tänker jag. För jag tycker absolut att man ska få... Men, har du gjort fel? Ja. Och det är helt obvious att du har gjort fel. Men det kanske inte med liksom att man sitter och spelar Tetris i en vrå. Utan det har mera med att man tar lurar. Beslut som är självklart idiotiska. Liksom. Det drar eller något sånt. Ja. Det krävs ju uppsåt, kan jag tycka, för att man ska få något rättsligt. Ja, men precis. Jo, min fråga jag hade. Ja. Bara en spännande fråga. Tror du att... Hur ska jag utforma den här frågan? Hur ska jag använda mina ord? Sättet att jobba som ett företag, ett litet företag, inte Volvo, utan ett litet företag bara liksom. Sättet som man jobbar tight ihop med en tight budget, med personal, med press och givetvis hårt jobb. Tror du att det är ganska likt som med en myndighet? Eller ser du någon skillnad på det? Eller tror du att det är ganska likadant? För min fördom är, samtidigt som jag ställer frågan, så vill jag bara säga att min fördom har ju varit att om myndigheter är att det är ganska lalligt. Alltså att det är ganska, att man, som du lite var inne på det, som du bekräftade, att man får fan inte sparken. och att företag är kanske ännu mer liksom så här tight på pengar. Men är din bild att det kanske är, det är ganska likt egentligen, eller hur... Den stora likheten, skulle jag säga, mellan ett liksom startup och en myndighet, det är nog det här gemensamma målet på något sätt.
För alltså, frågar man människor på min myndighet i varje fall, och särskilt inom min bransch, IT-branschen, där det är väldigt lätt att få arbete på andra, hos andra arbetsgivare. Alla som jobbar på där har valt att göra det för att det är en myndighet. Och det är driv är att så här, vi är inte här för att tjäna pengar, vi är inte här för att göra karriär. Vi är här för att vi har en vision om att det här kan göra samhällsnytta. Och det är det vi vill göra. Just det. Vi är beredda att acceptera en lägre lön för att känna att vi gör någonting viktigt. Yeah. Det är i princip genomgående liksom. Och det är samma sak hos mycket av verksamhetspersonerna som jag kommer i kontakt med. Det är mycket där också att de alla liksom ser en någon slags högre mening med att jag är här för att hjälpa samhället. Och en påföljdsfråga på det. Mm. Hur menar du när du menar, eller hur menar du när du säger att du har mindre lön? Alltså menar du att du hade kunnat få mycket mycket högre lön när du jobbar på en startup till exempel? Med det jobb du har nu? Ja. Okej, okay. All right. För mig då, är det ingen självklarhet, men det är så. Och så är det för i princip all personal. Liksom. Det gäller inte bara IT, det gäller handläggande verksamhet också. Så myndighetsvärlden där liksom, i hyfsat, jag vet inte om det är en liten myndighet eller stor, det ska vi ta vid sen. Men oavsett vad det är, att du menar att det är fortfarande liksom att det är mycket mindre budget i form av vad man får betalt till skillnad från startup. Ja. Okej. Okay. Ja, just startups vet jag inte. Men mindre nej, företag. Nej, men mindre företag. Och, ja, mindre företag. Ja. Ett känt exempel är väl typ lärare i den offentliga sektorn. Alla vet att lärare har dåliga löner. Och bra lärare kunde lätt ha blivit forskare eller liksom, det krävs en hel del kompetens för att vara lärare liksom. Så att man väljer att bli lärare är för att man vill göra samhällsnytta snarare än att göra karriär. Lite som att vara polis. Man vill göra nytta för samhället liksom. Så. Yeah. Man vill, ja, polismyndigheten är ju en myndighet. Liksom. Ja, jo, verkligen. Absolut. Men just med ordet där, att få göra nytta i samhället. Det första jag får upp i polis då liksom. Mm. Jag tänker faktiskt inte på en myndighet, men du har fått mig att fatta lite mer det. Det var fint faktiskt. Annars har jag inte tänkt så, men jag har fått lite annan bild av en myndighet, tror jag faktiskt. Mm. På ett positivt sätt. Ja, trevligt. Ja, jättefint. Jättefint. Det blev lite myndighetsperson, ask me anything. Ja, men det är lite så. Men det är kul. Det är det som är så skönt tycker jag. Att det är gött att kunna prata, inte bara om, utan prata med någon som jobbar på mig. Ja. Det är ju skit. Alltså, nu blir det lite då. För jag visste ju inte det. Men det är skitintressant ju. Mm. Superspännande, för det, så är det ju alltid. Man har alltid fördomar om allt. Mm. Och jag tror aldrig jag har pratat med någon som jobbar på en myndighet, så det var kul att få lite ask me. Ställa frågor. Ja. Hur länge har vi pratat? Vi har pratat i nästan 2 timmar om vi började. Herregud! 14. Jag vet inte om vi började vid 14. Jag tror det. För nu är klockan 15:47. 15:47, ja men då har vi nog. Jo, men jag tror vi pratade en stund där nere och jag var här 2. Ja, så säg att vi börjar kanske 20 över kvart i, eller kvart över menar jag. Ja, en och en halv ish kanske då. Låter rimligt. Coolt, wow. Vi kanske ska nöja oss då. Ja, är det dumt att gå in på något nytt? För det, ja, vi har haft typ 2 stycken stora grejer. Det har varit först reklam, attentionalism, reklam. Mm. Och sen företag, myndigheter, kapitalism, socialism typ. Ja. Mm. Men så här, jag kanske tänkte att en kul grej hade varit om du fick pitcha så här, det perfekta samhället liksom. Eller att vi alla fick det. Men det är ju, då sitter vi här i 2 timmar till liksom. Det kommer bli två. Ja. Det är nog ett avsnitt det bara. Men jag vill, fan Carl, du kan inte bara säga sånt. Jag vill ändå säga en sak där. Det går lite kring allt vi har pratat, att det är rätt lätt att prata på en hög nivå och säga liksom socialism versus kapitalism liksom, och så här, vad är mitt perfekta samhälle, och måla upp utopier och storskaliga vägar på hur tar vi oss dit. Men det, Man går en väg till ett bättre samhälle med väldigt, väldigt små steg, tror jag. För att försöka driva igenom stora samhällsförändringar väldigt fort tror jag går åt helvete, liksom.
För de första steget på ens plan är vi river ner det som finns nu och sen bygger vi. Då ja, har man ett tag utan samhälle. Liksom. Ja, lite Sovjet blir det ju då kanske. Menar du att det inte finns liksom... Jag kan väl ändå tänka att det finns ganska många exempel på lyckade revolutioner. Okej. Okay. Ja. Men det kanske det inte gör. Ja. Alltså... Jag vet inte. Jag menar, man kan säga att så här, amerikanska revolutionen var rätt cool liksom. Med typ frihet liksom och de här nya idealen kring alla människors lika värde och sånt där liksom. Men samtidigt så höll de slaven i kedjan när de skrev konstitutionen liksom. Så det var ett steg på vägen. Men sen har det sakta blivit bättre liksom. Och det blir bättre hela tiden liksom. Det är bara, här kan du klippa bort om det bara blir skitsnack. Men det hade varit roligt att göra. Jag vet inte, kommer du på vinterlandet? Det tror jag inte. Det tror du inte? Nej. Vet du om att det är ett vinterland? Nej, det visste jag inte. Nej, det visste du inte. Det är nästa helg. Kom det är nästa helg. Kom om du vill. Det var ju skitkul. Det kommer vara ett jävla gött gäng som sitter här och svettas och spelar spel. Kom om du vill. Och kan. Ja, precis. Du kommer få öppna någon gång. Det jag skulle fråga var. Det har varit fett. Jag vet inte om det går. Det kanske är jättesvårt. Men det var kul att göra ett poddavsnitt då. Alltså ja. Inte i, alltså i det här. Man kanske får göra det givetvis när det är lite lugnt. Men det har varit kul och kanske vara så här spontant göra ett poddavsnitt. Ja. Mm. Och se vad om det blir bra. Ja, jäklar. Ja, jag vet att jag har ett poddavsnitt inplanerat med Olof och Hugo om utomjordiskt liv. Mm. Ja. Spännande. Sen får vi se om det är någon som är bra. Nu sätter jag expectations här. klipp ut det. Ja. Nej, men jag har ett jättetrevligt samtal som ni båda nu påstått. Och så... tackar vi väl för detta. Hoppas att det har varit lika intressant för de som suttit på andra sidan skärmen och haft det bra. Hej då!